God morgon och välkomna till fredagssoffan. Idag så har vi bytt ut den varma, sköna, röda soffan i stadshuset mot lite kallare granit, får vi nog säga. Vi sitter nere vid Viskan i kvarteret Elektra. Och jag är här tillsammans med Mikael Dalander som är enhetschef på tekniska förvaltningen och ansvarig för bygget här nere av Viskanpromenaden, kan vi väl kalla den. Ja. Välkommen hit. Tackar. Ja, berätta lite om vad det är vi ser här och vad det är som händer här. Detta är ju en del i ett stråk, eller ett promenadstråk utefter Viskans stränder ifrån fall till fall eller ända upp till Öresjö egentligen. Från fall säger du? Vilket fall är det? Det är ju Druveforsfallet upp till Ålgårdsfallet. Ja. Och, ja, just det. Mm. Och sen så fortsätter det ju i och för sig då upp till Öresjö också. Ja. Det har ju varit ett långt projekt. Det finns ju en gammal vision om Viskan från början av 2000-talet där man pratar väldigt mycket om att tillgängliggöra Viskan på det här sättet. Och här har vi ju en viktig pusselbit i den delen då. Det har ju varit också inom samrådsarenan, samarbetet Borås-Borås, samrådsarenan och många som har jobbat med det här projektet. Kan du säga något om det? Det har ju varit en grupp bestående av flera förvaltningar och näringslivet och fastighetsägare och alla som finns ut med Viskan. Mm. Och hela stan är ju uppbyggd kring själva Viskan och så får vi ett promenadstråk här så når man ju också många viktiga eller stora målpunkter. Precis. I stan. Precis. Och alla vi boråsare har ju någon slags relation till Viskan tror jag också. Och vatten överhuvudtaget. Ja. Berätta lite om just den här biten då som vi sitter vid nu. Var börjar den och var slutar den i det här läget? Ja, här är vi ju nu då vid kvarteret Elektra. Och denna etappen är, kan man säga, sträcker sig från Västerbrogatan fram till Nybron. Hur lång är sträckan ungefär? Någonstans 700-800 meter. Och vi gick ju den här innan vi började sändningen. Och det är ju en del annorlunda och roliga grejer som man kommer kunna uppleva när man går här, bland annat. Ja, vi har ju som på många andra platser, eller på flera andra platser här i stan, så har vi ju gradängstegen ner mot vattnet som man kommer nära vattnet också. Ja. Så att det var några speciella soffor här borta som vi passerade också. Ja, precis. Det har ju Borås Energi och Miljö sponsrat med två fjärrvärmeuppvärmda soffor. Så det är något nytt i stan här med. Kan man gå tillbaka från kanske ett firande av ett SM-guld på Borås Arena längs Viskanpromenaden in till stan och så kan man värma sig på de här sofforna då i november. Ja. Ja, om det vill sig väl. Ja. Synd att de inte har kommit igång idag. Ja, precis. Det hade behövts idag. Det är lite kallt på den här graniten kan vi säga. Men det är fantastiskt vackert här. Ja. Det har blivit ett ordentligt lyft att öppnat upp den här platsen och framförallt också då gjort den tillgänglig då för alla. Vi ser ju här när vi sitter här, de jobbar för fullt bakom oss. Det är servicekontoret som utför jobbet och tekniska som har beställt det. Mm. En sån här klassisk fråga är ju vad kommer det kosta? Ja, nu pågår ju de sista jobben här. Vi kommer väl vara färdiga inom en månad ungefär skulle jag kunna tänka mig. Så att jobbet i sig är ju inte slutreglerat idag men lite drygt 5 miljoner någonstans. Drygt 5 miljoner och en fantastiskt vacker plats och upplevelse kommer det bli. Det kan det vara värt. Ja. Just här då, framme vid trapporna ner mot vattnet på udden kan vi väl säga. Vad kommer det? Det är ju inte riktigt klart än. Vad är det som är kvar? Nej, utan det saknas ju lite räcken och belysning. Lite planteringar är ju kvar också. Och bakom oss, det som vi boråsare känner som Elektraparkeringen, då, vad blir det där? Det kommer fortsättningsvis också vara en parkering. Ja. Så att det är inga större förändringar med det. Det
i mina ögon så är det ju inte så långt kvar innan det är klart. Men hur lång tid innan vi kan strosa då längs den här delen? Det tar väl ungefär en månad, skulle jag kunna tänka mig. Det är lite leveranstiden på räcker och så som staket. Som... Sen har vi ju en bit kvar till Knalleland. Kanske en liten utmanande del också av Viskan. Men finns det planer på en fortsättning? Ja, det gör det ju. Det ska ju förhoppningsvis bli ett stråk hela vägen. Och vi har ju dels korsningen då med riksväg 40. Som kan vara lite knepig. Och sen så har vi ju runt själva Simonsland navet och den biten. Några avslutande ord kring detta. Är det roligt att jobba med sådana här projekt? Det är ju alltid kul. Dels så blir det ju så mycket finare än vad det var innan. Och sen är det alltid spännande att se vad som händer när man väl sätter grävskopan i backen. Ja. För att det uppstår alltid överraskningar. Ja. Och vara en del av att faktiskt göra Borås ännu mer attraktivt, kan jag tänka mig. Exakt. Ja. Ja, därmed så tror jag vi avrundar denna veckas soffa. Det börjar bli lite kallt om baken nu, så jag tror att vi behöver resa på oss. Tack snälla Mikael för att du kom hit. Tack själv. Tack så mycket. Tack för att ni lyssnade. Trevlig helg på er allihopa.